ska du? Tre! Så doppa i huvudet också, min sand. Åh! Ja, det var det. Hur var det? Friskt och gott. Och ja, en trappa ner och en trappa upp. Ja, gött. Det har lockat till fler val, förstår jag. Fast inte i år. Alltså, vi tackar för det. Tack för det. Samma ditt barn så.